Och jag hatar den fortfarande. Åh nej. Åh. Jag som ska lämna hemmet idag. God morgon, eller det är i alla fall morgon för mig. Idag ska vi testa massor utav nytt smink. Vi ska bland annat använda Milanis nya Screen Queen Foundation. Jag har andra saker från Milani också, bland annat deras Glow Oil. Jag har lite setting spray från L'Oreal. Jag har Body Shops nya produkter. Jag har Elfs HD Camouflage Concealer. Jag har massa grejer, så jag hoppas att ni är taggade på den här videon. Idag tänkte jag i alla fall att vi skulle göra ett litet wear test. Det kommer inte bli en full dag tror jag, utan jag ska åka och fixa mina naglar. Klockan är just nu 8:30 ungefär. Ja precis, 8:30, och jag ska iväg vid strax efter 10. Jag ska vara där vid klockan 11. Och jag tänkte att ni kunde få följa med, för att jag vill framförallt se hur den här Milani foundationen håller under dagen. Det här har varit en himla snackis på senaste tycker jag. Det finns människor som avgudar den, och sen finns det människor som inte avgudar den. Så att jag är supertaggad på att testa den, men vi pratar mer om den alldeles strax. Jag tänker att vi helt enkelt hoppar in lite mer. Det har varit en hot minute sedan jag filmade. Jag har varit iväg, jag har varit väldigt omotiverad etc. Ni har ju fått videor, men det har varit lite mindre än vanligt. Men vi är tillbaka som planerat. Jag vill också säga det också i den här videon, för att jag har berättat om det på min Instagram, att jag har fått en ny kod på Hiccup. Jag ska försöka använda Hiccups penslar idag också. Och jag färger in den här på skärmen nu. Den gäller några dagar till. Om ni är sugna på att handla Hiccups penslar, så är det ju 15% av. Och det är en kod som jag tjänar lite pengar på, för all transparens. Men nu tycker jag att jag sätter upp mitt hår, och sedan så hoppar vi direkt in i den här lilla videon, där vi testar jättemycket goa budgetgrejer. Okej, så det första vi ska göra är ett makeup artist knep. Jag pratade om det här i min video där Elina sminkar mig bland annat. Och det här är Got to be Spiked Glue. Den här kommer jag använda till mina bryn. Jag tror aldrig att jag har använt det här på mig själv. Jag har dock en sån här i mitt kit. Det här är en ny förpackning dock, för jag köpte den som jag kunde ha här stående vid min sminkstation. Och det här är alltså en gelé till håret egentligen, men det är perfekt till brynen. Ett jättebra tips. Så jag kommer helt enkelt att ta en sån här liten spoolie och trycka upp mina bryn, och sen kommer jag låta den här torka helt innan jag går vidare. Och jag trycker upp den mot huden, och sedan så torkar jag bort det som är runt omkring. Men det här är en skitbra budgetgrej, kostar typ 50 spänn. Kommer räcka dig flera år, och den är verkligen svinbra. Så den kör vi på brynen idag. Alltså wow, nu har inte jag sminkat andra människor i mitt kit speciellt mycket senaste året, eftersom jag har jobbat i butik. Så alltså den här är så jävla bra, jag älskar den, jag pratar om den i den videon ganska mycket, but I really like it. Jag kommer låta det här torka helt nu, men jag tänkte att vi kunde göra nästa grej under tiden. Det här är ifrån märket Procle, jag vet fortfarande inte hur man säger det här. Procle Bly. Det här är i alla fall deras Volume Lip Balm Collection. Den här har jag fått hemskicka till mig, och det är alltså läppbalsam med genomskinlig eller någon av färgerna. Och det ska ge lite volym, plumpa läpparna lite, och givetvis återfukta. Och jag är ganska torr idag, så jag tänker att jag kör på lite utav den här cleara, eller färgade, jag kanske testar en färg, medan jag gör allt det andra sminket och det här torkar. Så kan det ligga på under tiden som jag gör allt andra. Ska vi ta det cleara? Ska vi se hur det känns. Okej, okay, det är en fyrkantig så här soft matte förpackning, och det kommer bara upp så här. Luktar typ vanilj. Fantastiskt gott luktar det. Det här har jag varit jättesugen att testa. Mm, ganska fet, så att den... det tinglar lite. Vi ska se vad jag känner om den. Ni ser att den lägger sig lite som ett lager, jag som var så himla torr nu. Det gör inte ont på något sätt, det sticker lite grann. Men väldigt lite, jag ska se hur den känns om en liten stund. Det finns ju då i färgen mauve, pink och nude. Jag tror att pink eller nude är någon, alltså att det är de som jag skulle gilla allra bäst. Jag vill inte, jag kanske inte borde bryta dem, kommer jag på, ifall att jag inte tycker om den här. Alltså jag känner lite, vi kan kanske komma tillbaka till dem, sen annars pratar jag garanterat om dem i min story, men jag har ställt det lipbalmet som jag öppnade. Jag ställer det här framför mig så jag kommer ihåg att prata om det, men det känns väldigt bra. Om ni undrar vad det var som lät, så var det min kaffemaskin. Nej, men det känns väldigt bra. Det gör som sagt inte ont, men det känns på läpparna. Och jag har väldigt känsliga läppar, eftersom jag har haft väldigt mycket eksem. Jag spottade upp mina bioband och de är på vift.
Så vi får se. Jag ska inte göra något jätteavancerat idag på ögonen, trots att det säkert kommer bli ganska fint. Men nu sticker lite mer. Så jag tänker att vi börjar med ansiktet idag. Och jag kommer då vara lite försiktig runt brynen tills det har torkat helt. Det tar en liten stund, men det blir väldigt, väldigt fint. Sen kommer jag bara, jag har ingen mer brynprodukt, utan jag kommer bara fylla i det lite, lite sen. Framförallt där jag har glipor. Men nu, känns ganska mycket på läpparna så ändå. Jag går vidare i alla fall då. Det här är också en nyhet ifrån Milani. Det här är deras Green Goddess, det är alltså linen. Det är deras nya cannabis sativa seed oil. Och jag är ju inte så inne på hela cannabis-trenden. Jag tycker liksom inte att det är så coolt. Så, men den här, kolla vad fin. Har ni sett en finare flaska? Det här är typ det första, tror jag, i hela den här cannabis hemp whatever liksom trenden som går nu, som jag verkligen tycker om. Och det här är alltså en glow oil, så det är en, man kan använda det på olika sätt tror jag, men jag kommer använda den då som en primer idag under foundationen. Och det får ni också tänka på, att en olja under en foundation kan verkligen påverka foundationen mycket när vi sen kommer då till Milani. Men jag vill verkligen testa den här, så det kommer bli Green Goddess Cannabis Sativa Seed Oil. Och jag kommer bara droppa lite på ansiktet och massera in, så ska vi se hur det känns. Det här läppbalsamet börjar verkligen kännas på läpparna nu, hörni. Okej, den är väldigt, alltså jag kan inte placera doften, den luktar precis som någonting annat som jag brukar använda. Undrar om det är Nux Oil, nej den luktar lite sötare. Den känns väldigt bra, den är ganska, det är givetvis en olja, men den är ganska tjock eller vad man ska säga. Jag gillar verkligen att den ligger på huden, jag ser inte överdrivet glansig ut, eller det vet så här, verkligen flottig ut, men det känns också. Ja, jag känner mig väldigt len och väldigt sådär. En olja återfuktar inte, men det smörjer och mjukgör och gör ofta att foundations sitter lite mer slip and slide på huden. Det är liksom, det är som att lägga i olja i en foundation liksom, såklart. But I like it. Jag tror verkligen att jag gör det. Den kändes väldigt, väldigt bra och ofta brukar min foundation eller concealer så sitta jättefint under ögonen om jag har lite olja där. Så jag gillar det. Som sagt, det ger ett glow utan att ge ett överdrivet glow. Which I really like. Så jag får återkomma lite om det här, det är alltid svårt med sån här produkt. Eftersom jag nu också kommer testa den med en ny foundation, så blir det alltid stor skillnad. Men vi hoppar över till foundationen, jag återkommer lite med oljan, vi ska se. Ni får ändå tänka på nu när jag recenserar eller när jag testar foundationen att jag har oljan i botten. Men det här är alltså Milani's Screen Queen Natural Finish Foundation. Och jag har den här för 170 Golden Fair. Och det står alltså long wear, buildable light to medium coverage, luminous natural skin finish. Så vi får väl helt enkelt se, jag har som sagt hört väldigt, väldigt positiva reaktioner, eller recensioner, och väldigt, väldigt negativa. Det här är en pump, vilket jag verkligen tycker om. Så vi ska se hur färgen känns. Jag tror att färgen kommer kännas ganska bra. Vi ska se här. Av någon anledning, när jag har olja på huden så gillar jag verkligen att använda penslar. Och jag kommer också använda då Hiccups Luxe Buffer. Eftersom jag pratade om Hiccup i början av videon. Så får vi se vad, hur den känns. Men jag gillar som sagt verkligen att använda foundationborste när jag har en olja i botten. Det är som att det glider bättre då. Istället, alltså ja, det glider ihop bättre tycker jag än med en svamp. Men det är väl bara en vanlig sak. För det första, färgen jättefin. Första intrycket bara. Ser det jättebra ut. Färgen jättefin. Teckningen väldigt fin. Det ser lovande ut, hörni. Jag tror att jag vet varför folk inte tycker om den. Men vi börjar från en annan ände. För det första, jättefin täckning tycker jag. Det är en medium täckande skulle jag säga. Du kan definitivt få den lättare än vad jag har. Men, och den är absolut inte högtäckande, men den har en jättefin täckning. Den ligger jättefint på huden. Den är också väldigt, väldigt tunn, vilket jag tycker om. Speciellt nu när sommaren och sådär kommer. Det som jag tror att många har haft problem med är att den blir ganska lätt fläckig. Och det hade den här blivit om inte jag hade haft oljan. Jag tror att det är det som är problemet med den.
Och det är helt enkelt att den är, det står att det är natural finish, luminous natural finish. Luminous natural tycker inte jag att den är. Jag tycker att den har en natural finish, med andra ord den ska försöka efterlikna huden så mycket som möjligt. Alltså att den inte är helt matt, för det är vi inte, men den är inte heller glansig som när vi är svettiga eller sådär. Och det tycker jag att den lyckas med, den här naturella finishen. Satin finish, kalla det vad du vill, men det här är mellanläget. Men hade jag inte haft oljan under så hade jag nog varit väldigt, väldigt matt. Och då tycker jag att jag har en, numera en normal till torr. Förut brukar jag säga att jag har torr till normal hud, men jag måste nog säga att jag ändå har normal till torr hud så här års. Och den är, den sitter jättefint verkligen. Ska jag zooma in er kanske lite? Så här ser den alltså ut då. Som ni ser har den täckt min rodnad väldigt fint. Men man ser fortfarande, du vet, jag har lite småfräknar och jag har lite små leverfläckar och så, inga konstigheter. Den har lagt sig lite lite här, men jag ska sätta den så här. Oh, jag har inget nytt puder tror jag. Det är lunch. Nej men ni förstår så att den har lite, den har en medium täckning, men den sitter jättefint på huden. Mina, bryr inte om mina väldigt oplockade bryn förresten, jag ska fixa dem också idag. Men ja, nej men så att det är verkligen en fin finish. Jag ser jättemycket fram emot om den här håller uppe, för då kommer det vara en tvärvinnare hos mig. För mig gör det absolut ingenting om att jag skulle behöva komplettera med en olja, vare sig det är Milanis eller någon annan. För jag gillar ju det och passar perfekt med min hud. I like it a lot. Så, so far so good, Milani, you did very nicely. Jag gillar det, färgen tycker jag också passar mig. Jag skulle säga att den är på absolut ljusaste laget nu. Den är fortfarande bra, men ge mig en månad till. Även om jag försöker hålla mig från solen så får jag ändå lite färg. Och då tror jag den kommer kännas lite, lite, lite ljus. Men väldigt, väldigt fin. Så jag är jättetaggad på det. Jag måste också säga att jag hade en jättetorr fläck här innan. Där har den inte lagt sig överhuvudtaget. Jag vet inte om det är på grund av oljan eller nu på grund av foundationen, men det sitter jätte, jättefint. Så jag är jättetaggad på hur det kommer kännas. Vi ska gå vidare med concealern då. Och det här är då Elf concealern. Det här är Elf 16 hour camo concealer. Och det här är i färgen Fair Warm. Jag har haulat den här, det är ett ganska bra tag sedan, men det har bara inte kommit dit i mitt liv. Jag har tagit en väldigt, väldigt ljus färg, så jag ska vara ganska snäll med mängden jag tar. Men det här har ju varit en jätteomtalad concealer och jag kommer ta ganska lite, för att jag har en ganska lätt täckande foundation idag. Och det finns ingenting som ser mer roligt ut tycker jag än när man har jättelätt täckande, eller det här är inte jättelätt, men ni förstår, concealer eller foundation, och så har man en jättehög täckande concealer till det. Jag har bara doppat en gång som ni ser, den keeps going strong, men den är väldigt, väldigt ljus, så det är lika bra att jag inte tar alldeles, alldeles för mycket. Den här kommer jag att blända ut med en liten svamp. Jag måste bara springa och blöta den. BRB. Oj då, den torkade väldigt fort. Jag tror att jag gjorde ett misstag som la på det här innan jag, jävla skit också. Ni ser att den torkar på plats. Jag undrar om jag lägger lite ny uppe på. Även om det då blir lite mer. Vi ska se. Det var ju synd att man är så korkad. Väldigt hög täckning på den här concealern. Kan jag säga. Den här är alldeles ljus, men den här kommer jag aldrig kunna använda. Inte ens när jag är som ljusas. Men jag kan använda den till andra saker som att skära ut cut-crease och sånt. Mm. Väldigt fin täckning, men som sagt den torkade väldigt, väldigt snabbt. Så gör inte som jag, lägg ut och sen gå och blöt svamp och grejer, utan gå direkt då. Jobba med den. Den är också väldigt, väldigt, väldigt matt kan jag säga. Den här har ingen som helst lyster i sig. Den här påminner mig väldigt mycket om Tarte Shape Tape. Nu har jag inte använt Tarte Shape Tape på i alla fall ett år, kanske längre, eller antagligen längre. Kanske ett och ett halvt, två år nästan. Och det är ju inte en favorit hos mig. Jag gillar inte Tarte Shape Tape överhuvudtaget. Okej, den här concealern får inte godkänt av mig på något sätt. Nu lägger jag ändå på i fler lager och så.
se om jag kunde rädda upp det, men wow. Kolla på mina lock. Nej, jag vet inte om ni kommer se. Wow. Okej, okay. jag vill ta på mig det här, så det vill jag inte höra någonting om. Okej, okay, att jag lät det vara, men vi snackar, jag la på det, inte ens 30 sekunder senare så var jag och bländade ut, för att jag har badrummet precis här, det gick jättefort, det var inga konstigheter. Och ändå så är det som små puder, ah, mm. Jag ska zooma in igen så får ni se. Kolla typ här menar jag. Kolla på locken. Oh lord. Kolla bara. Sweet Jesus. Jag vet inte vad jag ska säga. Som sagt, jag tar på mig hur jag applicerade det, men det här ser för jävligt ut. Jag kan inte gå så här. Jag kan inte gå ut så här. Överhuvudtaget faktiskt. Vet ni vad? Jag ska testa att ta bort lite med en sminkwipe och lägga på nytt och jobba i sektioner mer. Jag visar inte er det, men jag visar er när det är klart. Men som sagt, det ser kaos. Jag ska lämna huset då. Inte en bra grej. Okej, okay, jag tog bara en sminkwipe och la ny foundation och lite olja då på alla ställena. Och sen så gör vi nu det här lite annorlunda. Så jag lägger lite concealer här nu på en gång. Och sen går jag direkt och jobbar med svampen. På den här sidan liksom. Och jag hatar den fortfarande. Åh nej. Åh. Jag ska lämna hemmet idag. Foundationen var ju så fin. Concealern är inte ens nästan fin. Vad ska jag göra? Åh, jag har en timme på mig innan jag måste vara färdig med att filma. Vet ni vad? Jag går och tvättar av det här. Alltihop. Jag gör om stegen fram tills jag lägger en annan concealer. Alltså det här går inte. Det här är det värsta jag har sett. Ska jag testa en gång till på den andra sidan. Bara för att se. Alltså det här är det värsta jag sett en concealer. Jag trodde folk älskar det här. Jag testar att inte ta svamp. Jag testar att ta borsten. Är det det här? Åh herregud. Jag trodde folk älskade den här. Åh herregud, det blev ännu värre. Jag trodde folk älskade den här. I do not understand. Jag springer och tvättar bort det här. Lägger om alla de grejerna som jag har lagt. Lippbalmet, brynen och basen hittills. Så vi kommer vidare det här. Och sen lägger jag en annan concealer. Och jag kan också säga det bara för att vi ska... Jag måste spara lite tid. Nu slängde jag läppbalsamet på golvet. Jag har inget nytt puder för den här videon. Men jag håller på att testa det här. Det här är Lumines Translucent Shade Nordic Chic Sheer Finish Loose Powder. Och de har gjort om sina produkter. Och jag håller på att spela in en video där jag testar alla deras foundations. Den videon kommer. Det tar bara väldigt lång tid för att det är många att testa. Och då håller jag på att testa den här. Och den låg framme för att jag använder den här i den videon. Så jag sätter också vilken concealer jag nu väljer med det. Så att vi kommer vidare. Vet du vad? Jag ska inte sätta den förresten för att jag har andra krämprodukter. Men jag gör fram till concealern. Och sen fortsätter vi. Okej? Okay? Jag är envis och jag är korkad. Och jag vet inte varför jag gör så mot mig själv. Jag bara, du vet, jag tog av allting. Och sen så tänkte jag att men jag ger den en chans till. Jag kanske gjorde någonting fel. Nej, jag gjorde ingenting fel. Kolla. Vad fan är det här? Jag vet inte vad jag ska göra. Varför gjorde jag det här? Åh. Alltså jag kan inte gå ut så här. Jag kan inte fortsätta den här videon. Jag kan inte bara gå vidare eller för så här kan inte jag gå ut. Alltså jag kan inte åka till Berina och fixa naglarna ens när jag ser ut så här. Men jag måste ta ett beslut vad jag ska göra. Hej igen. Det här är alltså dagen efter det jag spelade in igår. Jag har varit och fixat naglarna. So they are new. Wow. Det har varit en hot minute här. Jag har redan applicerat lite smink, jag har gjort brynen, jag har haft det läppbalsamet på mig. Jag har foundationen och den här oljan under primer oljan. Och
Jag har testat, jag har gjort det här en gång och tvättat bort det idag. Jag kommer inte klippa in det för det här kommer bli så långt ändå. Men alltså jag måste säga att den här produkten, alltså Elf's 16 Hour Camo Concealer, jag kommer inte använda den idag. Jag kommer inte heller använda den anytime soon tror jag. Jag ska testa den med någonting annat. Det kan bara vara att jag har sån extrem otur att de här inte går ihop. Det som jag tror att det är dock, det är att jag tror att oljan och den här inte går ihop. För att den här är alldeles för matt och de liksom skär sig. När det blir sådär på näsan att det är helt luckras upp. Jag har fått så mycket frågor om min Instagram och så, varför det blir så. Och jag tänkte jag skulle bara, nu rev jag höll på att riva ner min spegel. Så tänkte jag bara säga det rätt, att oftast när det separerar sådär, så antingen så sköter du inte din hudvård. Och då skulle jag säga att det framförallt är att du har alldeles för mycket döda hudceller, att du inte exfolierar. Det är någonting som alla människor oavsett hudtyp behöver. Eller så matchar inte produkterna ihop. Och i det här fallet så tror jag att någon utav den här kombinationen inte passar ihop med varandra. Så jag kommer att testa att lägga en annan concealer. Gud, jag tog inte ens fram den här, jag har den här vid sidan. Jag tänkte att jag skulle testa en annan concealer som jag inte hade köpt till den här videon. Men jag köpte den faktiskt på Normal häromdagen. Det här är Maybellines Super Stay Full Coverage Under Eye Concealer. Och jag vet inte riktigt hur den här färgen kommer vara, för att alla tester ser ju borttagna nu när corona är ute och leker. Så den här köpte jag och det är alltså en, jag tror att den här färgen kan vara ganska bra. Det här är alltså matchande concealer till Super Stay Foundationen som jag älskar. Så jag tänkte att vi kunde testa den här istället. Den här känns betydligt mer lätt än vad Elf concealern gjorde. Så vi ska testa lite tänkte jag, så vi slänger in en extra här innan vi går vidare till rouget igen. Åh, inte alls det problemet som jag hade med elfen. Vi ska se här. Wow, okej, då kan vi släppa det problemet i alla fall som vi hade med elfkonsilen. Men så där vet ni i alla fall min åsikt att so far, so damn sämst. Jag såg att Josefin från Josefins smink älskade elfkonsilen. Och vi har så otroligt olika hudtyper, hur vi tycker om smink etc. Nästan aldrig tycker vi om samma saker. Det händer såklart, men verkligen inte ofta. Så att hon älskade den, så att jag kan inte förstå hur. Verkligen inte, för det är den värsta concealern jag någonsin har testat. Men som sagt, det kan ju ha med någonting helt annat. Här blir det i alla fall inte så skönt. Nu ska jag inte jinxa den här. Den här är ändå väldigt matt, den här concealern. Den är ganska full täckning. Jag skulle inte säga att den har full täckning, men jag skulle säga att den har hög täckning. Så absolut godkänt, mycket bättre än Elf concealern. Superfin, som sagt, hög täckning, inte riktigt full täckning. Jag tycker att det är lite mörkt för er. Ska vi testa och höja ljuset lite. Ska vi se, är det bättre så? Jag vet inte riktigt om det var annat väder igår. Jag testade inte inställningen utan jag körde bara igång. Jag hoppas att färgen är, eller ljuset är bättre där. Men som sagt, mycket bättre concealer. Den där såg jättefin ut tycker jag. Då ska vi testa applicera rouget igår. Vi pratade inte om det speciellt mycket igår förutom att allt blev kaos. Jag kunde inte ens blända ut den klart ju. Men det här är Milani's Cheek Kiss Liquid Blush i färgen 140 Rosé Romance. Så jag kommer ta ut lite grann på min hand. Den var väldigt pigmenterad så man behövde inte mycket. Men jag gillade färgen väldigt mycket. Så jag kommer börja med att ta lite så här. Och ta ut det lite med fingrarna. Gud vad fina mina nya naglar är, eller hur? Och sedan tar jag rumpan på svampen. Åh, jättefint krämrouge. Vi ska se här i lilla spegeln. Mm, super fint rouge. Tycker ni inte? Jag tyckte den var jättefin. Vi ska se här, jag lägger ut lite till. Vi ska se hur den torkar ner på huden också. Det är väldigt viktigt när man jobbar med krämprodukter. De behöver inte bli helt matta eller torra eller så. Men de måste sitta kvar på ansiktet oavsett. Ska vi se, blev den sidan lite fläckig? Nej, det är nog bara... Jag har inte täckt riktigt rodnaden hela vägen ner. För Milanin var ju medium till... Ja, ungefär medium. Jag skulle säga lite lättare mediumtäckning. Nu har jag ändå applicerat den typ 5 gånger. Så att jag känner mig ändå ganska säker på hur Milanin är. Men det här rouget var jättefint, superlätt att blända ut. Supernaturligt, den här tror jag verkligen att folk skulle gilla. Speciellt om man inte har någon foundation eller väldigt lite. Säg typ en tinted moisturizer eller en lättare täckande foundation.
så tyckte jag den var jättesöt. I really like it. Jag hade ju inget puder som var nytt. Så jag tänkte att jag skulle använda Luminous puder då. Nordic Chic Sheer Finish Loose Powder. Och den här kommer jag prata mer om i Lumine-videon som kommer snart. Men jag går och applicerar den här off-cam eftersom det inte är ett första intryck. Och sen går vi vidare med resten utav ansiktet. Det känns som att mitt ljus flyttas lite här och till, men jag tror att det är för att det är sol och så är det inte sol och det går i moln och så. Men jag har i alla fall satt det lite runt ögonen, jag bara satt precis här och på locken eftersom jag ska göra en väldigt mjuk look idag. Vi ska gå vidare till ansiktet, concealern känns jättefin nu även med puder på. Och spoiler på pudret är att jag tycker om Lumine-pudret så. Så att det ser jättefint ut faktiskt, I really like it. Jag tänker att vi gör klart ansiktet, jag har två stycken produkter från Body Shop. Och jag vet att det inte är jättebilligt men det passar inte riktigt in i high-end spektrumet, utan jag gillar att slänga in dem i budgetgrejer och det är oftast väldigt lätt att komma för. De har gjort om deras, jag är så ledsen över detta, deras Honey Bronzer, eller Honeycomb Bronzer. Det har varit en av mina absolut favoritbronzer, speciellt för en ljusare hudtyp. Fantastisk formula, lätt att bygga upp, sitter jättefint på huden. Och det här är den nya, det här är alltså Coconut Bronze Matte Bronzing Powder. Jag har inte brutit den här tydligen. Ska jag se här. Och den kommer så här i en liten tinneburk. Den bara sitter kvar i, jag kan ta bort den för den sitter bara i en klisterlapp. Sedan är det en puff i, som jag inte förstår varför man behöver i ett bronzingpuder liksom, den kommer inte jag kvar där i. Och sedan så här ser bronsen ut. Så den kommer jag att använda. Och den har de släppt i tre färger tror jag bara. Ganska dåligt. Sedan har de också släppt Coconut Bronze Glistening Glow Powder. Och jag får se om jag använder den här. Även den här kommer med en liten puff. Jag får se ifall jag kommer använda den här idag. För den har typ en highlighter och en, eller det är två highlighters, men det är en ljusare och en mörk. Men jag har ju den här ifrån Milani som jag i första hand vill testa. Så jag tänker kanske, vet du vad, jag tror att jag börjar med den här rouge-delen eller highlighten, eller nej, jag börjar som jag tänkte med matte. Det är alltså matte Coco Fair 01, vi börjar där, jag ska inte gå vidare. Vi har mycket till kinderna, vi får se vad som det blir utav det. Vad ska vi använda för pensel? Jag gillar ju verkligen de här från Hiccup. Det här är Hiccup Powder Deluxe, jättestora. Jag har en reklamlänk på Hiccup ju. Det är ju, jag har pratat om redan i den här videon känner jag, nu. Men det är alltså koden som är här på, det är 15%. Nu har jag då inte satt ansiktet speciellt mycket. Så jag börjar nästan alltid med, vad gott den luktade. Det här luktar kokos, ganska söt kokos. Om man har använt någon gång Body Shops coconut body butter typ, eller coconut, så är den ganska söt. Oh. Den här kan jag säga på en gång är mycket varmare än deras gamla. Det gör mig väldigt ledsen, för den gamla brukade vara väldigt, väldigt neutral. Inte kall, men väldigt neutral. Den är också väldigt, väldigt mycket mer pigmenterad. Nu valde jag en väldigt bra färg för mig, så att det gör ingenting. Men det bästa med de gamla är att de har man kunnat bygga upp så fantastiskt, fantastiskt fint. Att man har bara kunnat tagit lite, lite grann. Eller jättemycket om man bara vill ha en supermycket bronzer liksom. Gud, jag brukar aldrig ha uppsatt hår på det här sättet. Nu ska man försöka få det snyggt upp i hårfästet. Men superfin, den verkar blända. Nu ska vi se, jag ska ta lilla minispegeln också. Jag gillar inte färgen så mycket. Eller, färgen är inte dålig. Eller är den ganska bra? Jag gillar ju ändå en varm bronzer. Mer än vad jag gjorde förr. Men då vill jag ofta ha en lite kallare kontor också. Det här blir ju en brontor, alltså att man kombinerar de två. Att man inte har en kallare skugga för, eller en kallare färg för skuggen och en varmare för att för resten. Utan det här blir ju brontor där man bara fuskar med alltihop. Och det vet inte jag om jag tycker att den här lyckas med. Fast den är ganska fin alltså. Den bländar väldigt, väldigt fint. Den har ingen fläckighet. Den lägger sig inte någonstans. Ja, kan man hitta en bra färg till sig så skulle jag definitivt rekommendera den här tror jag. Den känns fin. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra med de här men jag ska börja med Milani highlighten i alla fall. Det jag skulle säga var att det är en kräm. Och det är den här röda, eller? Är det ens en kräm? Är det inte det? Highlighter Duo Supercharged heter den här. Cream och powder. Use each side alone or layer formulas for extra boost of shine. De kändes precis likadant, de ser precis likadana ut. Jag vet inte, jag kan inte ens avgöra vilken som är kräm. Jag tror att det är, nu ska jag se. Okej. Okay. Champagnen är kräm.
Och den rödare tonen, eller den här, är puder. Gud vad svårt det var att avgöra. Avgöra. Förlåt om ljuset är lite sådär, hoppas att ni ser. Men de ser jättefina ut. Jag börjar med att lägga, nu ska vi se, hiccup-pensel skulle vi använda. Åh, älskar den här. Det här är tapered blush. Jag börjar med att lägga den här lite mer rosa tonade uppe på rouget. Oj, mycket lyster, I like it. Den här kan man säkerligen använda som en hel highlighter med. Den blir nog bara, den var liksom inte så mörk. Men jag gillar lystern ju, så jag lägger den över rouget bara. Perfekt också när man använder krämrouge. Så liksom låser man in allting. Jag gillar jättemycket. Det här tror jag verkligen att man skulle tycka om man... den är inte glittrig på något sätt, jag behöver en spegel. Om man gillar den här overall glowen, du vet att man vill ha det över hela kinderna och så, inte bara på highlighter ställena. Då tror jag att man kommer gilla den. Den är inte alls glittrig, den är väldigt väldigt wet looking. Highlighter vet ni, borste vet ni att jag använder jag Linda Hallbergs. Så det kommer inte jag låtsas som att jag älskar någon annan. Nu ska vi se då hur, okej, den plockar inte så jättefint upp med pensel, jag ska se här. Med Linda Hallberg i alla fall plockade den inte jättefint upp. Oj då, men den applicerade på. Det här är alltså en kräm, men jag tycker inte att den beter sig som en kräm. Damn! Jävlar! Kolla! Okej. Jag älskar den. Helvete! Vilken highlighter. Jag ska se hur den känns när jag bara går över lite. Med en svamp, jag ska bara, eftersom det ändå är en kräm. Oh! Okej, den här kommer ni att gilla. Den här kommer jag att gilla. Milani, ni är on fire idag. Än så länge på Milani-produkterna, oljan, älskar. Foundationen känns jättebra, vi får se hur den känns lite senare. Kolla. Den här duon, jättefin. Du, den här bronsen var inte heller så dum alltså. Wow. Okej, den här får mer än väl godkänt. Eller, och rouge gillade jag ju också jättemycket ju. Det här tror jag är en typ av produkt som folk skulle älska i ett makeup-artist-kit. Oh, kolla mina kinder nu. Oh, jag ska på spa. Nej, jag ska på fest i Ibiza. Så ser min kind ut. Gud, jag kanske borde plocka fram lite hår här så att mitt hår inte ser så slickad ut. Förlåt för äggdelen. Planen var inte att jag skulle filma idag. Men oh lord. Lite setting spray ska vi ha uppe på. Och det här är L'Oreal's Infallible Magic Setting Spray. Jag har inte sett den någonstans och sen såg jag den. Om det var på normal eller om det var på H&M. Jag tror att det var på H&M. Inte hört någonting, ingenting. Det här är i alla fall long lasting setting spray. Åh, matchar mina nya naglar. Goals. Så den kör vi lite på. Det kommer ändå inte bli tyvärr ett wear test på Milanis foundation idag eftersom planen var som sagt att du skulle filma igår. Men det här är i alla fall setting spray. Är den sån här som man ska skaka? Yes, jag ska bara se här. Oh, såg ni vilken fin mist? Oh. Superfin mist, den bara luktade ingenting direkt. Den kändes bra, jag återkommer om den, jag ville bara visa den för att jag hade aldrig sett den innan överhuvudtaget. Så att vanligtvis brukar ni vara så himla duktiga på, om jag har missat någonting så har ni inte gjort det. Men den här har jag aldrig sett innan så det blir spännande, men jag tror ändå att jag köpte den på H&M. I like it. Nu ska vi se här. Nu ska vi gå vidare till lite ögon. Och ögondelen är egentligen inte superspännande. Men ändå, jag ska göra någonting väldigt väldigt basic idag. Och jag ska faktiskt, den här har ni sett på min kanal 1000 gånger. Det här är Ice Ice Baby Eyeshadow Palette i färgen Lea ifrån Indie Beauty. Och den här har jag använt jättemycket, jag tycker den är jättefin, perfekt palett när jag ska åka bort och sånt. Har använt jättemycket. Men, jag har den här nu och det här är Indie Beautys andra färg i samma. Nu ska vi se här. Och den är lite mer brunrosa, nej brunlila, eller den är lite kallare liksom. Och den här heter Chloe. Så jag tänkte att vi skulle göra en super super enkel sminkning med det här idag. För det var det humöret som jag var på. Så jag tänker helt enkelt att vi kör igång. Och det kan ju variera väldigt mycket med färgerna beroende på ja men alltså på en produkt beroende på hur färgerna är.
Så jag tänker att vi kör den idag. Så jag zoomar in lite grann och så kör vi Indie Beauty på ögonen. Okej, så låt oss prata. Jag kommer göra någonting väldigt, väldigt enkelt idag. För ni ber ofta om lite enklare makeuper. Så det tänker jag att vi gör. Jag kommer börja med att lägga den här som är lite mer krämfärgad över hela mitt lock med en ganska stor pensel. Jag kommer använda en Luxe Classic ifrån Hickat, som är fluffig men ändå kompakt nog att packa på. Så jag kommer lägga den på hela locket, den rörliga delen av mitt öga, och bara lite upp i mitt crease liksom. I min glopskugga alltså. Det är inte supernoga vart den här hamnar, så länge den är på hela locket. Och då när jag säger locket på mig, så är det ungefär den delen alltså som rör sig när jag blinkar liksom. Inte upp mot ögonbrynet, men du kan lägga den hela vägen upp om du vill. Sedan kommer jag att ta en Round Blender från Hiccup som är fluffig, ganska stor pensel. Och jag kommer ta nästa steg som är den lite mer brunaraktiga, ganska neutrala bruna, och lägga i glopskuggan. Och det är liksom för i glipet, om du skulle rulla bak ögat, bak i huvudet så att säga. Om du tänker att det ska följa formen på din glob liksom. Så glopskuggan så här. Här är det också viktigt att jag bygger sakta upp den bruna tills jag får den så mörk som jag vill ha. Ni kan göra den mörkare, ni kan göra den icke mörkare om ni tycker det är kul, men jag gillar någon slags här emellan. Och jag bygger också upp, jag trycker inte fast som jag vanligtvis gör, utan jag tar lite brunt i taget och bygger upp färgen hela tiden i min globelinje. Man får avgöra lite själv hur långt upp man vill gå, hur långt upp man vill att den ska synas. Men eftersom jag inte går speciellt mörkt på den här, så tycker jag att jag kan, det är inte så noga. Jag ska inte göra någonting superavancerat, och därför så behöver jag inte heller att det är helt perfekt. Men om ni ser ungefär vart det ligger, så har det liksom skulpterat runt ögat lite. Och jag kommer ta samma pensel, samma färg och lägga under mitt öga. Och det här är för att rama in hela ögat. Jag använder nästan alltid under, alltså ögonskugga under ögat också. Jag tycker att det gör väldigt, väldigt mycket för att rama in. Vill man göra det jätteenkelt nu, så tar man bara en skimrig färg eller en ljus här och lägger på locket. Men jag ska vara lite mer avancerad än så. Jag kommer att ta den här mörkaste färgen då, som i den här som heter Chloe. Och det kommer jag ta med en snedskuren pensel. Och det här är en Angled Brow ifrån Hiccup. Och den kommer jag lägga som en eyeliner precis över mitt lock. Och det behöver inte vara perfekt, för vi ska göra flera steg. Jag börjar sota den här omedelbart, för att den här behöver absolut inte vara helt perfekt, eftersom jag ska göra mer med den. Jag tänker inte göra någon vinge, så jag sotar kanten direkt så att det inte blir en hårt avslut. Och det jag egentligen gör är att jag lägger på skugga och sen bara flänger den här lite fram och tillbaka. Det här ska vara en relativt enkel basic sminkning, så det ska inte vara speciellt avancerat. Det ska kunna vara boom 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 ut genom dun. Jag tar en mycket mindre blending brush. Det här är en Round Crease 307 som är mycket mindre än den jag använde först. Och jag kommer blanda ihop den bruna, lite ljusare skuggan, inte den krämfärgade, och den här lila bruna, vad jag nu använder då, på den här. Och det är bara för att jag ska kunna få en ny balans, så att jag håller på att smudga den här. Så jag kommer lägga den precis över den här eyelinern och helt enkelt sota upp den. Hur långt man vill sota upp den kan bara du själv avgöra, men jag gillar bara att det kommer synas även när jag sätter på mig lösögonfransar. Och sedan går jag tillbaka ett steg med den snedskurna penseln och gör den lite mer noggrant den här gången, men mörkast allra längst ner närmast fransraden. Fransmarkering, och helt enkelt bara se till så att sotningen inte helt har sotat ut det hela vägen, utan att det går från det hårdaste, mörkaste, vad du nu än väljer för färg, och uppåt. Och här ser ni ju egentligen en sotad eyeliner. Du kan göra det här med svart, du kan göra det med jättemycket, men det blir jättefint till vardags. Bara för att jag gillar att vara lite extra, så tar jag en platt pensel, även den här är från Hiccup, det här är Detail Shader. Sedan kommer jag ta den här skimriga skuggan och lägga här inne i min inre vrå, för att öppna upp ögat lite grann. Inte speciellt stort område. Nu ser jag ingenting, jag använder er som kamera, eller vad heter det, som spegel. Och sen kan man också lägga lite här upp under brynet. Nu har jag väldigt oplockade bryn, så att det blir inte lika skarpt för mig. Men bara för att någonting mer ska hända liksom vid ögonen. Men det blir väldigt fint. Så jag kommer gå och sätta på mig ett par väldigt små, det blir aldrig det, ni tycker aldrig det, men ett par lösögonfransar i alla fall. Och sedan ska vi köra lite lätt och sen är vi färdiga. Jag kommer också förresten fylla i mina bryn lite grann. Ni ser här, jag har ingen ny brynprodukt förutom det vi pratade om förut då. Men ni ser att jag har som små hål precis här i vingen, om man säger. Och de kommer jag bara fylla i jättelite med penna. Men vi syns alldeles strax. Effektfullt ju.
Alltså jag älskar, det här är Nova Fransa förresten ifrån Depend, det vet ni är mina favoriter. Men alltså en så här enkel sminkning, alltså det kan vara så himla effektfullt. Jag hade, den här fick jag, nu ska vi se om jag kan ta den utan att riva. Den här fick jag utav min vän Amanda när jag fyllde år, och jag har inte använt den. Det här är eyeshadows från H&M Beauty, och det här är deras Current Mood. Och det här är glitter, och jag har som sagt inte hunnit testa den här. Men jag funderar på om vi ska lappa på lite glitter ändå, eller ska jag hålla det all matte? Ska vi känna på några och se? Oh, damn! Oh, okej, okay, vi kör lite glitter. Sorry. Jag gillade verkligen det hela, men vi kör bara lite. Jag tar en platt pensel, vet du vad jag har? Vi skulle ju använda Hiccup just, jag har den här framför mig. Det här är Hiccups Detail Shader. Och sen tror jag att jag tar en blandning mellan den här och den här. Det är inte sån här vaselinbaserade, det är typ som Pixies eller Makeup Stores variant, typ att de är self-adhesive. Jag börjar lite i min inner corner. Oh lordy. Okej, okay, det där kanske räcker. Det där kanske blir effektfullt nog, vi ska se. Åh, gud vad fint. Okej, okay, de här glittrarna var så fina. Ska vi bara köra in i corner? Så att det, jag tror vi gör det. Sen för jag vill ändå hålla det relativt matt, men gud vad fina. Ska bara. De har lite olika former, några är kladdigare än de andra. Men wow, okej, okay. Eller landen, jag ska bara ha en sån här liten wipe att ta bort det med. Det kändes jättebra, och, men det känns som att det var lite olika formler på de olika glitterskuggorna. Men jag tror inte att de här är så dyra. Så det var kul i alla fall. Och det är också, det är olika för att ingredienserna är väldigt olika på de olika färgerna ser jag. Så att de har nog lite olika, men de där två som jag i alla fall slappade på kändes jättebra, vad bra. Då kan jag börja leka på den lite mer. En del sådana där saker är såhär, men jag ska göra en video på det. Och sen ligger de i en hög och bara, gud jag vet inte vad jag ska slänga in dem i för video. Och så går det lång tid och så har jag inte testat dem. Och nu är det ju jättelänge sedan, för det var 2 månader sedan. Så är jag jätteglad att vi fick på det. Vi ska ha en läpp till det här, och där har vi sista Milani-produkten. Och det här är deras Ludicrous Matte Lip Crayon. Och det här är i färgen Crazy For You. Jag har inte ens swatchat den här. Oh. Okej, okay, jag är Crazy For You också. Girl. Så vi testar och ser hur den applicerar. Väldigt matt. Inte, den känns inte jobbig dock. Utan väldigt följsam. Den känns matt. Onekligen, för det är en matt, ett matt läppstift. Men det känns inte direkt torrt. Vi ska se hur det känns efter ett tag. Ska vi se hur det applicerar, eller liksom hur det känns så. Vi får se, men där var jag färdig. Jag ska ta bort en mascara klutt, så ska vi gå igenom det. Så, jag fick inte riktigt bort det sista svarta här under, men det får vara. Så här blev alltså looken då. Ska vi gå igenom allting lite snabbt, eftersom den här videon onekligen har varit lite rörig, i alla fall för mig. Primen, so far so good. Screen Queen foundationen, so far so good. Jag hade tänkt att ge er ett litet wear test nu, men sanningen är att klockan är ganska mycket. Och jag är inte så taggad på att göra det, om jag ska vara ärlig. Ni kommer få mer information om de här, men den känns väldigt bra. Jag har applicerat den så många gånger nu att jag kan typ säga lite om den, att jag tycker väldigt mycket om den. Den har en medium täckning, den sitter väldigt fint. Den har en natural finish, precis som den säger. Den är inte direkt lystrig, men den är inte heller matt. Så att det kan man verkligen ge den. Läppbalsamet, superhärligt, superåterfuktande, plumpande så det sticker lite läpparna. Men jag till och med som har ganska känsliga läppar eftersom jag har eksem och så, upplever inte att det gör ont liksom. Älskar, vill jag bara visa för er. L'Oreal's Infallible sprayen, I do not know. Det får jag återkomma till, men jag älskar verkligen, alltså, den här själva misten. Fantastiskt, flaskan är fenomenalt bra. Ska vi någonsin prata om concealern igen? Nej, antagligen inte. Men vi kan prata om den här. Det här är Maybelline Super Stay Full Coverage Concealer. Älskade. Den ser jättefin ut, verkligen. Så jag ser fram emot att se hur den är. Jag ska testa elfconcealern med någonting annat, men not today. Läppfärgen känns bra, glittret var jättefint, jag ser fram emot att leka med mer. Jag visste redan att jag gillade Indie Beauty-produkter, men jättekul att även den
den här färgen passade bra och att den bländade fint, och det tycker jag verkligen att den har gjort. Så hoppas att ni tyckte om en lite enklare makeup. Body shop grejerna. Tyckte om bronsen, ni hörde vad jag sa, färgen är inte perfekt, men den är inte fläckig, den bländade väldigt fint. Jag ser fram emot att testa den här delen som är glow powder också, alltså den som är, nej förlåt, så jag hade satt på fel lock. Den här highlighter delen. Så får vi se vad jag tycker, men då har ni i alla fall fått en bild utav bronsen där. Rouget och highlighten, super nice. Så, det var väl typ allting. Som sagt, jag återkommer alltid med de här grejerna på min Instagram story. Har ni några som helst frågor så frågar ni. Jag funderar på om jag ska börja någon ny serie typ där jag rappar upp typ recensioner från testa nytt sminkvideon och sånt. Skulle ni vilja ha såna videor så får ni bara säga till, för det gör jag jättegärna. Glöm inte bort att ni jättegärna får prenumerera om ni inte redan gör det. Det hjälper mig jättemycket och kanalen. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Sorry att det blev lite rörigt, men jag ville onekligen att ni skulle få se allt det här ändå. Ha en jättefin dag och sen syns vi i min nästa video. Hejdå!